God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Äntligen välkommen till verkligheten igen. Verkligheten. Det är skönt. Det är varmt ute, barnen. Men klockan är typ 10 på morgonen när vi är så här dags ute. Ja, klockan är inte mycket alls. Ni har ju studiedagar måndag och tisdag. Ja. Så vi kände alltså... Har jag nationella prov också. Nationella prov. Ooh, spännande. Alltså vi känner att vi har varit i Norrköping alldeles för länge. Så idag ska vi helt enkelt åka på roadtrip. Vart ska vi åka någonstans, Doran? Vi ska åka till Landskrona stad, för där bor Emil Göransson idag. Vi ska åka ner till Landskrona som då är väldigt, väldigt långt ner i Sverige. Våran vän Emil Usch och hans syster Elvira och BM och väldigt många av våra kompisar som faktiskt har varit med många gånger tidigare på vår kanal. De bor där nere och de har ju barn. I era åldrar. Ja. Så Kataleja har en kompis, Junia. Ja. Och Jason, vem brukar du leka med? Mille. Mille. En av mina bästa kompisar också. Ja. Så idag ska vi då helt enkelt åka ner på roadtrip. Ni får följa med, det kommer bli ett äventyr i 3-4 dagar. Och det är ju inte en vanlig dag idag, för vem ska köra så här långt? I'm the boss. Today, I'm the fucking boss. I will drive to Landskrona today. And it's the first time. This is going to be the longest trip I've ever made. Hur mycket ska vi sätta på att den där personen vi just åkte förbi var väldigt, väldigt bajsnödig när han satt där? Kommer du ihåg? Det var inte länge sedan du själv satt i den där... Alltså, jag tyckte han framför var en fucking douche, man. Ja, så gör man inte. Alltså grejen är att som ni såg så var det en sån här övningskörningsbil, men det stod körprov bak på bilen, vilket betyder att det är någon som har sin uppkörning just nu. Och du visst precis såg, alltså så gör man inte. Personen bara, han körde ganska långsamt, han eller hon. Och den andra personen i trafiken liksom körde upp i röven på körprovsbilen och liksom bara försökte stressa. Om man ser att någon där ute håller på att ha sin uppkörning, tycker jag i alla fall man kan ta och visa lite respekt, hålla lite avstånd. Visst, det kanske inte går så jättefort, men man ska liksom vara snäll, eller hur? Mm. Och Doris, du har haft körkort nu i, ja, vad det blivit, ett halvår typ. Ja. Känns det? Känns bra, fan. Känns bra. Mm. Du kör din Audi. Ja, jajamän. Jajamän. Audi. Ni då, barnen, är ni taggade? Jättetaggade. Ska bli roligt. Mm. Någonting jag tänker vi måste göra, det är ju det att jag tänker vi måste dra till hemmakväll i Landskrona. Ja, det måste vi. Jag har sett så här jättefina bilder att liksom butiken ska vara väldigt fin. Och sen så har jag även sett att de har Flaming Hot. Fy fan vad jag är bra. Alltså 4,5 timmar senare. Riktigt grymt jobbat, Doran. Gud, jag såg i axeln. Ja, alltså det är ju en bit att åka. Ska vi kolla här? Hej barnen! Hej! Tusen grejer jag behöver ta på mig. Vad tycker ni om morsans körning? Har varit duktig? Ja. Och alla våra tittare! Kanske inte sett, med Kataleja har ju klippt sig. Ja. Eller hur? Ja, fast... Du med! Sexy boy! Welcome, welcome! Welcome to my home. Thank you, thank you. Alltså grejen är att varenda gång vi bor i Landskrona, eller varenda gång vi kommer till Landskrona, så bor vi på samma hotell. Och jag skojar inte, hur många gånger kan vi sovit här, Doris? Många. Många, väldigt många, alltså kanske 20-30 gånger kanske. Ja. Och grejen är att nu när vi har med oss barnen, så har vi det här. Det är lite lyxigt. Hello, welcome in! Ooh, ett till rum! This is our room. Och vi brukar alltid göra som så här. Här inne sover mamma, där sover pappa. Och här barnen, här inne i ert rum. Ja. Welcome! Alltså det är så sjukt fräscht här. Så har vi lite utsikt. Så jag ska bara lägga av väskan här. Och jag måste lägga av min väska. Efter en lång, lång resa. Och här, utsikten. Alltså seriöst, om ni någon gång åker till Landskrona, så måste ni seriöst komma till Hotell Öresund. Alltså det är lätt det bästa hotellet. Och vi får inte en krona i betalt för att säga det här, men vi stannar här varenda gång med en anledning. Och de har ett ascoolt spa. Eller hur, Doran? Yes. De har liksom som en slags pool i spat som är högst upp i byggnaden. Genomskinligt, som någon ska man se hela hörnpartiet. Ja men precis, det är liksom själva marken i poolen går ut längs med väggen. Men när man kommer till hotell, Kataleja, ja, man måste provligga sängen. Kolla om den är mjuk. Mm. Här är mjuk. Det här var ta mina. Ja, det måste man göra. Var bara så att det inte blir märken. Så kollar vi. Är sängen godkänd? Ja. Kommer du sova bra där? Ja. Jason, invig toaletten. Ja. Hur var den? Var den bra? Ja.
tänker vi tar det som vanligt, tar och visar den också. Fresh. Väldigt fresh. Vad händer nu då, Taran? You know, I'm the chef today in here in Landskrona. Yes. Hallå, du ska höra på låten. Jag har sjungit en sång till dig. Jag har sjungit en sång. Ja. Sjung den nu, framför den nu. Nej, men jag kommer inte live, ihåg. Live, live, yeah. Live, men jag live, kommer inte live, ihåg. Live, jag kommer inte ihåg. Hur gick det typ? Det gick bra. Ja, men alltså, jag fick världens flow alltså. Alltså, tittarna vet vad vi snackar om. Vi måste göra låt, Emil. Ja, Tashiana featuring Emil Lush. Ja, inte Emil Lush featuring Tashiana, tvärtom. Nej, så bra. Oj. Oj. Vad gör du? Alltså jag sjunger jättefin sång. Hur gick den då? Nej, att jag ska åka till Landskrona. Till Emil i Landskrona. Ja. Men hur gick det? Jag kan spela upp den, vänta. Vi ska åka till Landskrona scout, för där bor Emil Jansson idag. Första freestylen. Filma. Ja. Aha. Fy fan vad bra! Jävlar! Doris! Doris till Avicii Arena! Jag var rädd. Jag tänkte bara skrika. Och med kniv också. Bulan, vår alldeles egna skyddsvakt. Hello! What's cooking, good looking? Ja, just det. Du måste vara arg. Skyddsvakter är arga. Och så har vi Elvira. Och så har vi... BM boy! Hela crewet är samlat och vi ska grilla lite korv. Vi ska grilla korv. Okej då, det är challenge-dags. Ni ska då köra slingshot-spel. Som för övrigt finns på Trendportalen, länk i beskrivningen. Och förloraren som först blir av med, av vad ska man säga, som har alla puckar på sin sida. Den personen förlorar kommer få en stöt på halsen. Är vi redo? Yep! 3, 2, 1, kör! Kolla nu, ditt jävla svin! Vem kommer vinna? Vem har jag övat väldigt, väldigt mycket? Ja, det ser ut till hjälparna. Tyst, jag flog nu. Kom igen, Emil! Du klarar det! Så nära! Du är så nära! Yeah! Okej då! 3, 2, 1, kör! Oh! Välkommen in. Nu är vi trötta. Nu är vi riktigt trötta. Dag 1 i Landskrona avklarad. Ja. Yeah. Vad säger vi, robbarna? Har vi haft skoj? Jättekul, verkligen. Men imorgon, vi har pratat om en liten sak. För att jag har länge, sen jag var liten, haft en typ barndomsdröm skulle man kunna säga. Mm. Alltså det är ju, och godis, ni har redan läst på titeln. Imorgon, barnen, ska vi dra till hemmakväll Hellandskrona och köpa en årsförbrukning av godis. Ja, alltså, det är så ordet hemmakväll, visste jag att det var något lurt på gång. Ja, alltså det är 15 kilo, vi har googlat. En vanlig svensk årsförbrukning av godis är 15 kilo. Ja. Och vi har länge haft den här idén, men det känns så onödigt för vi är bara 5 stycken personer i vår familj. Köpa 15 kilo när det inte kommer att ätas upp, det är liksom, det har inte känts rätt. Nej. Men att nu när vi är här i Landskrona så vi räknade faktiskt, vi är ett gäng på 17 pers. Mm. Och då känns liksom 15 kilo godis roligt. Ja. Och det här ska bli galet skoj. Vi ska gå in, köpa 15 kilo. Sen ska vi äta godis, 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 godis och godis. Ah. Vad har du för favoritgodis? Jag har glömt bort. Ska vi kolla imorgon? Ah. Ska vi ta och sova lite? Ah, jag är helt slut. Ja, men, alltså det slår aldrig fel. Alltid när vi kommer till Landskrona, vi skrattar så mycket. Man får så ont i halsen här. Vi pratar så mycket att typ rösterna försvinner. Kataleja, din röst försvann ju typ helt förut. Och jag började typ prata lite skånska ibland och bara nej. Ja, det är det jobbigaste när vi varit i, när vi varit här i Skåne. När vi kommer hem så frågar vi liksom barnen, har ni till exempel, tyckte du om maten? Ja, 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 ja. Ni typ börjar snacka skånska efter en helg i Landskrona. Ja. Nej, nu säger vi så gott. Lite hotellfrukost där. Ja. Har du sovit gott? Ja. Ja, sovit riktigt bra.
Det här är det bästa. Det här äter vi. Ni äter alltid exakt samma frukost varenda gång vi kommer hit. Alltså det är lyx. Våfflor med chokladsås och grädde till frukost. Och lite frukt. Här har vi pappas. Lite äggröra, lite grönsaker. Mycket bacon. Lite HP-sås, prinskorvar. Och våfflor. Tack så mycket. Frukosten är intagen, Dorran är och sminkar sig och vi ska snart dra iväg till luschen och helt enkelt starta dagen. Och idag ska vi då som sagt köpa en årsförbrukning av godis. Alltså det ska bli så fett roligt. Men jag och Katalé här, vi har lite av en tradition vi alltid brukar göra. I alla fall minst en gång om kvällen så tar jag fram Unot. Och så spelar vi lite Uno tillsammans. Du älskar det, eller hur? Ja, det är fint. Och en sak som är ännu roligare, som vi testade precis nu innan vi satte igång kameran, det är så här. Jag gick in med de här korten in i toaletten där Doris och sminkar sig och sa, kolla nu Doris, jag har inte sagt någonting till Kataleja. Och så gjorde jag så här. Och det tog på riktigt Kataleja. Typ, vad tog det Doris? 3-4 sekunder. Så kommer hon in och bara, okej. Ska vi köra lite Uno? Ja. Är du redo att förlora? Nej. Jo. Verkligen helt sjukt hur många vi varit, alltså vi är en hel armé. Men så är det ju som så här att det går åt några personer om man nu ska käka en hel årsförbrukning. Alltså jag tror det är svårt att fatta egentligen hur pass mycket det här egentligen är. Jag har googlat och år 2021 en årsförbrukning i Sverige är 15 kilo godis. Så 15 kilo lösviktsgodis. Är vi redo? Ja! Då kör vi! Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like a takeout. Show me you got soul inside those new shoes. You can rock and roll with an attitude. Är det någonting speciellt att satsa på? De här. De där? Alltså vilken jävla kaos. Mille då, vad har du för plan? Många såna. Många såna, vad är det för något? Ni är på 6,7 kilo. 6,7, oh shit. Vi har alltså plockat hälften. Ja. Okej. Okay. Det är en bra bit kvar. Ja, det är en bra bit kvar, det är en bra bit kvar. Ja, alltså vi är halvvägs där. Jag trodde ärligt talat att barnen skulle lyckas plocka mer. På 10 ungar plockar vi alltså 6 kilo. Det är mer än hälften vi ska plocka. Så nu tänker jag att vi är vuxna, nu är det våran tur. Så vi får helt enkelt ta och slå på den stora klockan. Jag tror det kan bli lagom. Om alla vi vuxna fyller varsin sån här, så tror jag vi borde komma upp i. Eller?
Det är lakrits. Hur gammal är du? Det är gott. Ah, var det såna? Jag tänkte att det var såna jag inte skulle ha. Precis, så bra. Så bra där. Jag tänkte jag. Men asäckliga. Det är som att käka sig lakritskonfekt. Fan, är det 80 eller? Är det såna väl? Ja! Det är skitgott. Nej! Jo, jag älskar det. Vad snuskig du är alltså. Hur går det för Madde då? Hittar du något? Jag älskar det och ingen annan choklad? Jag har bara choklad i min. Bara choklad? Hur går det för Doris? Kataleja hjälper mig nu. Jag hjälper dig. Hittar du något? Ja. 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 Lite, vad har vi? Lite nötkräm, lite klubbor. Gott? Den är gott. Ska vi se helt enkelt vad det här väger då? Ni är på 12,7. 12,7 kilo! 1,6 kilo kvar. Så nu kör vi spurtluschen. Är du redo? 3, 2, 1, kör! Jävlar! Jävlar! Det här borde vara en OS-sport. Kolla på den! Kom igen, jag har aldrig varit med någon som plockar det här en fort alltså. Du kommer inte ens vad det är för godis. Okej, det där är nytt världsrekord alltså. Här har vi då den sista burken, vi stoppar på den. Och förhoppningsvis är vi uppe i 15. 15,8. 15,8 kilo, yay! Okej då barnen, det här är då en barndomsdröm som jag själv hade som aldrig blev uppfylld. Men, har någon av er drömt om att köpa så här mycket godis någon gång? Ja! Har ni det? Ja. Inte. Vissa säger nej, andra säger ja, vilket som. Är vi redo att äta godis? Ja! 3, 2, 1, varsågoda!